dar upp det två så sig. Sparkerna. Ser ut som att det är kamouflerat. De gör det, de har sådana här ringar, det är för att de trötta ögon, så att de får ett stort ljus som inte de ska komma och äta dem. Ska jag gå till här, jag ska med på här. Ja, det är där också. Åh, det ser nästan som en fågel, se. Hej! Så vackra de är. Jag är söt, se på honom. Där är jag, mamma. Hon är ledsen, hon trampar på väg. Kolla, det är fint. Han har jättemycket sån här också. Han har som en sån här. Vad är det där? Det där, kolla, det är alla bebisar. Det var det som när de hade satt i avgaserna så hade alla hans puppor nästan dött. Det är för varmt. Det är en där på gåmarken också. Gå försiktigt. Här äter och det står matstationen. Akta till. Ja, se. Det är de mest söta. Jag gillar dem. Mäta här, kom. Mera svingar. Ja.
Ja, som en ytlad. Ja, exakt, den imiterar. Och så de som äter här. Det är som... Ja, blåbingar. Va? Fjärilar på dig du sitter där, det kommer kanske fjärilar på dig. Men de landar ibland på huvudet.